Det känns som att vi ska ha någon sån signatur här. Hedlunds hörna. Men jag har ingenting sånt. Hej, jag tänkte bara visa att de spelarna som jag har fått idag. Först och främst kan jag bara hoppa på och visa den här. Släpps i dagarna. Operation Flashpoint till Xbox 360. Kommer till PC och PlayStation 3 också. Är som en sandbox militärstrategi simulator. Jag har inte hunnit prova någonting ännu, så plasten är fortfarande bra. Jag sa att jag inte hunnit prova, men det är i alla fall 220 kvadratkilometer stor yta att bara kriga på. Vi får se! Jag säger inte mer än så. Men det här är det som smäller just nu. Jag är lite nervös. Ja, det är mitt Pandoras box och Professor Layton. Jag kanske ska ta på mig hatten också. Det ska faktiskt ur min DS nu. Jag håller på att försöka ta mig igenom det. Det är väldigt kluriga pussel. Och ibland känner jag mig väldigt dum. Men när jag väl får till det. Så. Vad ska jag göra med det här då? I alla fall. Vi lägger det här istället. Sen går det om man inte har koll på sina DS-spel. Broken Sword för övrigt till DS. Väldigt bra. Om du spelade PC en gång i tiden. Gamla äventyrsspelet. Just go get it, man. Finns det Wii också. Så! Det jag har här. Smart. Ta den minsta bilden. Mario and Luigi in Bowser's Inside Story. Nytt till Nintendo DS. Det är helt enkelt ett Super Mario-rollspel. Kommer du ihåg Super Mario RPG och hela den Mario Luigi-serien? Det är den nya delen. Jag tänkte att du skulle få vara med när jag startar upp den. Ta med den här. Nej, jag har kvar. Fin dag idag. Jag har alltså inte provat det här någonting ännu. There's no DS card inserted. Bra! Jag satt åt fel håll. Nu jävlar. Där! Så blir det när det blir live. Mic-test? Ska jag använda mikrofonen? Nu måste jag ju kolla. No sound registered. Speaking to the DS mic. Hallå? Ja, titta. Your voice is back. Ample. Titta. Green light. Kör vi. B. Det som går ut på är helt enkelt att Mario och Luigi, själva storyn, blir insugna efter mycket om och men i Bowsers kropp och kommer att fightas på nereskärmen i olika plattformselement och rollspelselement fighter, medans Bowser i sin tur rör sig på övre DS-skärmen och kommer gå omkring och göra andra gärningar. Jag har, som sagt, jag har inte spelat någonting ännu, men du kan läsa lite tidigare inlägg i bloggen när vi ser hur det ser ut, lite bilder. New file. En sak som är väldigt rolig med det här är att det är en av de bästa översättningsstudiorna som finns på Nintendo i USA, som har översatt spelets japanska manus. Och de är väldigt duktiga på att knorra till det och göra det så att spelet har lite självdistans till vad det är för någonting. Det tar sig inte på så stort allvar. Mom, I'm home! Det är inte ens att Toadstool hade en mamma. En insikt i Toads familjeliv. Det här är spännande. Oh hej. Oh hej! The Blorbs.
Vet du vad? Jag gör så här. Jag kommer att spela lite vidare, så lägger jag upp en ny video sen med lite mer gameplay. Men nu har du sett hur det ser ut när man startar. Mario Luigi, Bowser's Inside Story. Jag kommer lägga upp en recension sen på bloggen.